Hallå, Anders här. Så tänkte visa er hur man tar och filtrerar i Time Edit. När ni öppnar upp schemat ser det ut någonting sånt här. Och då ser ni att det är en massa poster här. Men nu vill jag bara ta de poster som är för distansvarianten. Så här ser vi då 15:e/9:e till exempel. Där. Då ska vi filtrera bort dem. Tar man och klickar här på ändra sökning. Så. Och sen tar man då och klickar bort de kursvarianter som man inte läser. Och sen tar vi då och visar schemat. Och då ser vi att den har försvunnit. Och nu är det bara de delar som berör distansstudenterna. Tack!